Ja, så här ser det ut när jag är med på Kristinehamns lokal-tv. Det vet ni ju nu att det kan ju se i och för sig annorlunda ut, men att så här är det just nu. Men har ni tänkt på att det kunde vara någonting helt annat? För 1989 så planerades det ju att starta en föreningsdriven lokal-tv-kanal. Och vad jag förstår så kom man så långt så att man gjorde en provsändning. För vi har gått igenom en del gammalt filmmaterial för som bland annat Jonas Wall har haft och gjort lite katalogisering på det materialet. Och då hittar vi det här programmet och vi tänkte att det kunde vara kul att visa det, för det är ju en del saker som det pratas om som vi vet nu hur det har blivit. Bland annat gågatan, Skanpark, ja, en del annat tas det upp, så att vissa delar från det här programmet. Och Bodil Westerlund är med och medverkar i, som nyhetsuppläsare. Hon hamnade ju på radion sen, jag undrar om inte hon är i Falun eller någonstans nu. Och även Reidun på biblioteket är med och är lite hallåa på det här. Så att det är egentligen det jag vet om det här. Ni som vet mer om varför det blev som det blev och inte blev som det blev kan gärna höra av er. Men att här kommer det lite bitar från det här programmet som sändes 1989. God afton och välkommen till en stunds lokal-tv-sändning. Programmet ni kommer att få se idag är utformat som ett nyhetsprogram, men är egentligen bara ett exempel på hur ett lokal-tv-program kan se ut. Efter programmets slut följer ytterligare information om lokal-tv-kanalen. Programmet sänds även i repris söndagen den 22 oktober klockan 19.15. God afton. 1963 beslutade kommunfullmäktige att ta fram en generalplan för innerstaden. Det var då idén väcktes om en gågata i centrum, och under de 26 år som förflutit har diskussionerna varit många och långa. Några som har stort intresse i frågan är Köpmannaföreningen. Vad tycker de idag? Ja, vi är inte förtjusta över tanken att göra om hela Kungsgatan till gågata. Jag menar att det fördärvar den naturliga trafikrytmen i stan. Vintergatan-projektet är något som har kommit upp alldeles nyligen här i Kristinehamn. Har det här ändrat er attityd till det här med gågata på något sätt? Ja, jag tror att det kommer att göra det. Det är för att Vintergatan, det är tänkt då som ett stort köpcentrum där det blir många tusen kvadratmeter butiksyta. Och det gör att det drar väldigt mycket folk in i centrum, och då ändras förutsättningen. Då behövs inte, eller det behövs i mindre grad i alla fall, den här friheten att kunna köra in i centrum. Om det kommer igång där, då tror jag att för att få en naturlig rytm i centrum här för kunderna, för gående då, så tror jag att vi ska göra en del av Kungsgatan till gågata. Eller som vi från Köpmannaföreningens styrelse har föreslagit den tekniska nämnden här, att mellan Spelmansgatan och Tegelslaggatan så stänger man av för trafik och gör ett torg helt enkelt. Vill ni slå till direkt under förutsättning att Vintergatan blir till stånd? Ja, jag tror att när Vintergatan blir färdigbyggt här och det kommer igång som det är tänkt, det är ju ett och ett halvt år framåt i tiden ungefär, då tror jag att man direkt ska göra i ordning här så att det fungerar som det är tänkt från början. Och vi från Köpmannaföreningen så är vi positiva till att stänga av den här biten som jag sa och göra ett torg av det. Men det är viktigt då att det dekoreras ordentligt, att man ordnar en trivsam miljö med sittgrupper, med planteringar.
Något annat som varit aktuellt i Kristinehamn under de senaste åren och som kanske kommer att bli friskt debatterat i framtiden, det är något liknande det här. Skanpark, en jätteanläggning som ska locka till sig tusentals turister, sommar som vinter. Här, vid Vänerns östra strand intill Påseberg, har man tänkt placera anläggningen. Om detta blir verklighet kommer anläggningen att bli arbetsgivare till ett hundratal människor. Idag tvistar man om själva områdets värde, som naturområde. Vad tycker kommunledningen? Ja, det är väldigt fint område. Men det är inget speciellt med området, men det är skogsmark och blandad terräng. Tror du att det är intressant att förlägga en typ sån här anläggning här för turisters intresse? Ja, jag tycker att det här är ett ypperligt fint område för att använda till turism. Om man ser det ur perspektivet bevara miljön och naturen som den är idag till eftervärlden, finns det något speciellt intressant i det hänseendet? Nej, det som är intressant och det man ska bevara för eftervärlden, det är ju strandremsan här då. Och den måste man ju beakta då när man använder området. Vad sitter man då på kommunen idag och väntar på? Vad blir nästa steg? Ja, vi väntar på att konsortiet nu då ska höra av sig med att tala om att finansieringen är klar och att det går att offentliggöra projektet. Det väntar vi på. Nåväl, oavsett om det blir något av eller inte, så kommer man i vilket fall att kunna njuta av solnedgången. I Värmland finns idag AXC, i Karlstad, i Kroppskär och i Arvika. Och snart är det dags för Kristinehamn. Men vad är AXC? AXC är en elektronisk telefonstation. När kommer kristinehamnarna att märka ut av den här? Ja, vi är uppe i förberedelsearbetena just nu och den ska tas i drift i mars 90, alltså på tidig våren 90. Vad innebär det för kunderna i Kristinehamn det här? Ja, det innebär rent praktiskt att du som kund får kopplingston mycket snabbare. Det blir mycket snabbare uppkoppling. Ringer du lokalt inom Kristinehamn så när du trycker sista siffran så ringer det hos den som du ringer till. Så att det blir mycket snabbare och mycket säkrare. Samtidigt också bättre hörbarhet. När det gäller tjänster så får du som kund inte mindre än 5 tjänster på köpet. Och det är medflyttning, det är väckning, det är återuppringning, alltså automatisk återuppringning. Det är trepartssamtal och det är samtal väntar. Krävs det någon speciell typ av telefon för att dra nytta av de här tjänsterna? Ja, det krävs en som vi säger en 13-knappars telefon, en telefon som det finns en R-knapp på. Förutsatt att vi har en telefon med R-knapp här nu då, kan man oavsett vart man bor inom 0550-området utnyttja tjänsterna för övrigt? Nej, du har tillgång till tjänster om du är ansluten direkt till stationen här i Kristinehamn. Det är siffror som är direkt under Kristinehamns station. Bor du i Storfors eller Väse eller någon annan station så får du inte tillgång till tjänster. Idag sker den huvudsakliga nybyggnationen i centrala Kristinehamn. Men det finns ett undantag i kommunen och det är Skogsvik i Björneborg. Här på udden vid sjön Vismen tänker HSB uppföra ett 10-tal bostadsrätter i form av radhus. Vad är det då som gör den här udden så attraktiv? Ja, det är naturligtvis läget. Mycket naturskönt och väldigt roligt om det nu kan bli så att man kan bygga någonting i Björneborg. Det var ganska länge sedan. Vilka planer hade man ifrån början här ute? Den ursprungliga idén det var att man skulle rusta upp det gamla pensionärshemmet Skogsvik. Men de planerna har man alltså gått ifrån? Man har gått ifrån dem eftersom
det fanns inte ekonomiska förutsättningar. Det blev för dyrt. Den här radhusbyggnationen då, när kan man komma igång med den som tidigast? Ja, tidigast hösten 1990. Och det är helt klart att det ska bli utav? Ja, om det intresse som finns idag håller i sig och det finns ekonomiska förutsättningar så ska det kunna bli hösten 90. Kristinehamn har fått en ny präst. Hon heter Karin Spångberg och är 26 år och pastorsadjunkt. Hon prästvigdes i Karlstad 1987, men hon kommer ifrån Stockholm. Här är hon dessutom regimentspastor på A9. KFUM Basket har tagit nya grepp inför kommande säsong. Förra säsongens dåliga resultat har gjort att man har begett sig över länsgränsen till Karlskoga. Men man tänker inte bara värva nya medlemmar. Nej, man tänker gå ett steg längre och slå ihop de två klubbarna. Två klubbar som tidigare alltså varit konkurrenter. Innebär inte det här praktiska problem? Nej, det gör det inte. Vi har ju samarbete sedan tidigare med Karlskoga genom åren. Och även om vi har varit lokalkonkurrenter så har det fungerat ganska hyfsat ändå. Och vi tränar ungefär lika och vi spelar matcher lika mycket i Karlskoga som i Kristinehamn. Hur länge har ni haft den här sammanslagningen? Sen i våras gjorde vi ett litet försök. Vi förlorade en hel del folk och Karlskoga likadant. Och det gick inte så bra för varken oss eller Karlskoga. Karlskoga trillade ur serien. Och därför så tänkte vi att fint samarbete. Ska väl få ett nytt gäng på benen. Och det fick vi. Deltog en cup i Karlstad. Och det såg mycket bra ut. Och sen försökte vi hitta på en lösning. Så vi skulle kunna slå oss samman då. För något år sedan tillbaka så hade ju KFUM Kristinehamn ett lag med division 1 till och med. Och vad har hänt sedan dess då? Ja, de grabbarna föll för åldersstrecket. Vi plockade in nya killar av det gamla laget så återstod då bara tre spelare. Nu har tre av de gamla division 1-spelarna ytterligare kommit tillbaka så att vi har åtminstone halva det gänget kvar kan man säga igen. Vad kallar ni er för? Krika. Förkortningen av Kristinehamn och Karlskoga. Men det är bara ett smeknamn det, eller? Det är det kan man säga. Det är paraplynamnet för de två klubbarna. Lycka till. Tack så mycket. Kommunens växel har fått ett nytt telefonnummer. Från och med den 6 september så når man kommunens förvaltningar genom att slå telefonnumret 88 000. Ett av de fyra rockband som finns med på den nyss släppta LP:n Nova Tracks är Magenta. Magenta blev kända under Rock-SM 88 och man tänker uppträda igen under hösten och vintern. Med ny sättning och ny repertoar så inleder man säsongen i slutet av oktober och det med ett uppträdande på Musikcaféet. Och det där var allting för idag. Vi tänker tacka för oss med just bilder från Rock-SM och Magenta.